Hallå där. Burkhard Bovensiepen. Det kanske inte säger så mycket. Men om jag säger att det är mannen bakom BMW Alpina, ja, då vet du förmodligen vem jag pratar om. Idag är Alpina en del av BMW, men när vi var där så var det ett fristående företag och vi tittade på hur man vässade BMW-modellerna och besökte mannen bakom det hela. Nu kör vi. Hej och välkomna till Trafikmagasinet. Ja, som ni ser så har vi lämnat studion idag. Och anledningen till det är att vi har så många bilnyheter omkring oss att de helt enkelt inte får plats inomhus. Vi befinner oss i Sundborn på en av våra teststräckor, inte långt från Carl Larsson-gården, ett stenkast kan man säga. Nu är det inte någon vanlig stenhög vi håller till idag, utan det här är faktiskt ett historiskt minnesmärke. Det är slagg som vi ser omkring oss. Slagg från den tiden man bröt järn här i berget. Inte järn, utan betydligt ädlare metaller ska det handla om idag. Bland annat i form av den här bilen. Familjebilen med Formel 1-prestanda. En bil med en prislapp runt 500 000. En bil att drömma om i kristider. Då är kanske det här mer realistiska bilar idag. Småbilarna, de små kombibilarna som vuxit till sig och blivit ett alternativ för familjen. Äntligen, säger säkert en del tv-tittare, de som väntar på vårt reportage från Power Big Meet i Västerås. Entusiastträffen som samlade 5000 deltagare. En excentrisk miljonär, ja, det är precis vad som ligger bakom den här bilen, BMW Alpina. En miljonär med två hobbies, att importera vin och bygga bilar. På 60-talet var Alpina en trimningsfirma som vässade BMW. Idag gör man egna bilar, bland annat den här B10 biturbo. Det är en extrem bil med dubbla turboaggregat och 360 hästar. Från början så är det förstås en vanlig standard BMW 5-seriebil, men nu har den en toppfart på över 290 km i timmen. Samtidigt är den snäll som en vanlig familjebil. Och det är filosofin bakom BMW Alpina. Öppna en dörr och du märker att det är något extra. Ädelträinfattningar och äkta skinnklädsel. Och ratten, den är specialsydd i ett särskilt greppriktigt skinn. Helautomatisk klimatanläggning, och den sköter sig förstås helt själv, bara att ställa in önskad temperatur. Och det här lilla reglaget justerar laddningstrycket. Skruvar man upp den, höjer man laddningstrycket och ökar hästkraftsantalet under huven. Tillverkningsskylten i silver talar om fakta om just den här bilen. Trots att den här biturbon är snudd på en racerbil är den också en bil för den verkliga konnässören som vill ha både prestanda och bekvämlighet. Pris 600 000, nästan dubbelt upp mot en vanlig 5-serie. Men det finns förstås billigare varianter av BMW Alpina. Vad sägs om den här versionen, BMW 3-serien? Priset på den är ungefär 450 000. Och då får man en verkligt snabb men också bekväm kompaktbil. Den har en 6a på 246 hästar, toppfarten över 250. Men lätt kör du snäll. Men vill man trycka på, ja då finns det resurser. Det gör det onekligen också hos den här toppmodellen inom Alpina. Förädlingen av 850-kupén, precis som inte 850-kupén skulle duga i standardutförande. Namnet på den i Alpinas version är B12 5.0. Och från standardversionens 300 hästar har Alpina trollat fram ytterligare 116 hästar. 416 totalt alltså.
på den här V12:an. Och däcken, ja, de förtjänar verkligen namnet fläsksvålar. Sidprofilen är endast 35% av däckbredden. Interiören går naturligtvis helt i alpina stil. Och det betyder att det mesta från BMW-originalet är borta och ersatt med lyxigare och bättre material. Hastighetsmätaren är exempelvis graderad till 340 och anledningen till det är att den här alpinan inte slår av i 250 som för vanliga BMW. En sexväxlad manuell låda eller automat med olika körprogram, där det kan man själv välja mellan. Och det här är faktiskt en rolig finess. Säkerhetsbältet är integrerat i framstolarna och det är för perfekt passform oberoende hur sätet är inställt. Baksäte, ja, det finns ett sånt, men det är väl mycket, mycket trångt. Klädseln är naturligtvis gjord av äkta skinn och den är sydd hantverksmässigt. Ja, nog står Alpina för verkligt fina bilar. Bara 500 per år tillverkas. En sån här kostar 1,1 miljoner om du skulle vara spekulant. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.